Tjena. Idag sitter jag och gör en lökvideo i mitt rum. Det här var fan inte igår, men jag ska vara helt ärlig. Men idag gör vi det. Och DJ, vad ska vi göra? Akta mannen. DJ med aktamannen. Ibland på kvällarna så brukar jag typ vi brukar sitta i Discord ibland på kvällarna. Och vi har så jävla tråkigt, så vi brukar gå in på en sida som heter omi.tv, eller typ Omegle eller vad det är. Alltså jag tror de flesta känner till där. Sidan back in the days där man körde det här, det var ju Chatroulette, om jag inte är helt fel. Där hängde man lite ibland, och ibland kunde det ploppa upp en kack eller så. Vi går in på sidan då och kollar om det finns några koder helt enkelt. Så vi kör igång. Om du har någonting sådana här videor där vi gör såna grejer, då kan du jättegärna typ lämna like på videon nu och lägga en, så langar vi kaggen. Ska vi ta det, Linus? Nej, ta det Linus, han kan prata ryska. Ja, Linus, ska du prata ryska? Ja, lite grann faktiskt. Behöver du någonting? Det är du! Hej! Samp, what? Nej, jag kollar på din YouTube-kanal! Vad? Jag har en YouTube-kanal. Jo, du har en YouTube-kanal. Nej! Den är nedlagd. Du pratar om Ludse. Nej, jag pratar om dig! Men vet du vem Ludse är? Ja! Vänta! Jag känner fan till dem. Nej, jag känner igen de här människorna. Hej, Sampe! Vad händer? Oh my god! Kan jag få se två biceps upp i luften? Tjena! Hej! Ja, han står här. Ja, du är utanför, okej. Oh my god, vad fin häst! Du där i guldig hatt, du ser ut som någon som skulle vara typ Einars halvkusin. Jävla hästhuvud. Du, så där talar man inte. Oj, du, din mikrofon har ju spräng i mina öron. Tjena, det här är snutten just nu i samarbete med Hustle Castle. Hustle Castle är ett simulatorspel för både iOS och Android. Så du kan ha en Samsung och du kan ha en iPhone. Och du kan spela från båda telefonerna, King Kong. Så det här spelet får man välja mycket själv, hur man vill att sitt slott ska se ut. Och ja, det är du själv som bestämmer som spelare hur det ska vara liksom. Och uppgraderas och så vidare. By the way, det är bara jag tycker att gubbarna ser ut som så här Family Guy-gubbarna. Eller? De är sjukt lika på något sätt, eller är det vad jag gör? Du kan utöka ditt slott, attackera andra spelare, döda andras trupper och deras saker för att ditt slott ska bli ännu mer King Kong liksom. Du kan bygga nya lokaler slash rum i ditt slott och förbättra det du redan har kanske. Utveckla nya olika karaktärer från olika klasser. Du vet, om du vill vara en sån där konung en dag, och sen kan du vilja vara en Ching Chong, en Pling Plong någon annan dag. Det är asnice liksom. Okej, tänkte visa lite spelet ser ut när man liksom lirar så här på luren och så vidare. Så kom hit. Här har vi ett slott. Tjena. Då kan vi trycka där och så kan vi göra så där. Nu ska vi köra en fight här. Så får vi se hur det går då. Om jag torskar här, då blir jag väldigt ledsen, kan jag ta dem för er. Det är close. Jag dog. Det här är inte bra. Det här är väldigt dåligt. Så kan det gå. Men då gäller det att man bygger upp sin gubbe. Han får bli bättre. Vi ger ett bättre svärd. Massa grejer. Så kanske man vinner nästa fight liksom. Jag har en klan också som heter Sampe V22. Sampe V22 har taget. Så Sampe V22. Om ni vill gå med i klanen så är det bara det. Tjena. Vem vet, jag kanske sitter här och lirar lite någon gång. Och kanske ni kan lira med mig. Vem vet. Spelet har en rätt nice storyline. Där du kan fightas och attackera mot såhär drakar, skeletons och massa olika grejer. Och om du vinner mot dem så får du nice grejer. Förlorar du? Ja, du vet faktiskt inte vad som händer. Men försök att vinna, right? Så om du tycker att det här spelet ser eller låter intressant ut, så kommer jag lämna en länk i beskrivningen där ni kan ladda ner därifrån. Om du laddar ner via min länk där och skriver in ditt nickname där, så kommer du få en rätt nice bonus där du får 250 diamanter. 250 diamanter, det är ganska mycket. Och 3500 guld, bam. Och med det sagt vill jag bara säga att reklamen är slut och nu fortsätter videon. Oj, pappa. Ja, men vad fan, tjena grabben, jag tror du tappar bort det. Oh, nej, men jag blev lite rädd när du sitter där och kastar runt på den där demoniska piskan. Bitch! Jag sa det! Fuck motherfucker! Du filmar en video till DJ Dulles kanal. Vi vill ha med i video. Ja, men se, gör något content, något kul. Ja, tjena. Vet du vem DJ Dulle är? Jag tror det. Nej, Dulle. Han är helt galen på Instagram. Vet vem det är? Jag tror det. Kan du säga något kul typ? Ett skämt. Dra ett skämt. Jag drar ett skämt. Dra ett skämt då. Får du skratta får du 1000 kronor swish. Nej, men jag kan ingen skämt. Jag är ingen som person som kan. Det var bra. Det var jävligt bra. Jävlar. Det var extremt bra. Tjena. Kolla snusläppen. Pappa. Sen är pappa. Sen är mamma. Du mamma. Du pappa. Ja, 100%. Sampe B2! Vem är det? Hej, tjena! Jag är legend! Tja! Hej! Oh, för fan, har hon sån jävla mask? Kul att ligga och sova till det här. Ja, oh, verkligen! Tjena! Fan, vilket fint hårsår du har! Ja, tack tillsammans! Tjena! Men jag spottar på din! Jag byter din med tänder! Varför gör du det för? Nej, jag byter din med tänder! Nej, jag blir stor! Med tänder! Jag har inte hittat en flickvän här på min tv!
Det har jag faktiskt inte gjort, men jag letar som fan alltså. Hur får man en tjej här? Hur får man en kille här? Gör det dig faktiskt. Han är tjock. Inte han, han som är bakom er. Jaha, du är tydligen tjock. Jag är ju skittjock. Nej, inte han! Han är där bak. Han som har gul hatt. Gul hatt? Han ser fånig ut. Ja. Nej, men gud! What the fuck? Ja, nej, men Nisse liksom ligger där och bara chillar. Ja. Vill du se hans bollar? Nej, det är ju talang. Hallå babe, kom hit. Fabbe! Fabbe! Fabian! Jag tror hon försöker ljuga om att hon har grabb. Hon ropar på honom Fabian. Nej, jag är inte! Men du är min pojkvän. Jo. Men du är min pojk och han bara, nej. Nej, jag är fucking tjej! Oj, det var en brudtiden. Tjena, tjena! Ja! Jävlar, det är hela gänget där! Jag får rulla vidare här för mina gussar. Lycka till med gussen. Ah! What the fuck! Stenig! Ah! What the fuck! Jag såg på, jag träffade en polare, Anton, han var inne också. Ja, jag träffade Anton, han bara satt och sjöng. Tjena fan! What the fuck! Det är ju svinläskigt ju. Ja. Hej! Varför då? Ja, för att det är ju niv. Det vet ju massa där som bara sitter och snuskar här på. Ja, typ som Anton. Va? Ja, som Anton sitter och sjunger. Fy fan. Fy fan, vad läskigt. Hej! Hej! Tjena! Tjena, Dulle. Det är hon igen nu. Åh, ja. Bitt naglarna lite så här. Fixa håret lite. Kan du berätta lite om gosedjuret där i sängen? Varför har det följt med dig så länge i livet liksom? Jag tycker det ser ut som typ Harry Potters tråkiga bror, men det är... Livet! Nej, nej! Hej! Brorsan! Jag tar en anbrytning, brorsan! Det gör du fan inte. Klicka inte. 5 sekunder för att få skratta, annars byter vi. Ja, hej då. Hej, tja! Tjena, man. Ej, Dulle, du är fan kung alltså. Du är också kung, man. Vad gör ni? Vi sitter här och letar efter lite nakna, håriga män, faktiskt. Men vad fan, nej. Det är Fabian! Där är han! Fabian! Fabian! Fabbe! Fabian! Fabbe, det är brud, det är otrogen. Hon sa att du skickade en tjej. Jag är en tjej! Det är skitsamma, det är inte Fabian ändå. Hej! Många k***ar ut, eller? Nu på lördag, 10.00 på morgonen, släpper jag den absolut sjukaste videon någonsin. Jag säger inte mer än att vi tre här var nära på att dö 2 gånger under den natten. Sjukaste videon ever. Glöm inte, prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Så missar ni inte lördag, nu på lördag. Vad blir det för datum? 7 september, nu på lördag. Ny video. Missa inte det. Tja allihopa, tack för att jag kom på videon. Glöm inte att like, subscribe och följa på Sampi på Instagram. Tack och hej, löp sig. Åh, jävla snyggt. Tjena.